Jessica och Kristin ligger och sover efter festen när stereon plötsligt dundrar igång. Kristin. Jessica! Jessica. Ja. Kristin, lever du? Jessica. Oh ja. Jag lever, men inte min lever. Åh gud, vad dåligt sagt. Åh du. Kristin. Mm. Jessica. Den där sju värda vulgobruden igår. Kristin. Ja. Jessica. Hon som strippar på diskbänken. Kristin. Mm. Jessica. Hon nöp alla karlar i arslet. Kristin. Till att börja med, ja. Jessica. Det var jag, va? Kristin. Ja. Jessica. Helvete! Lisa måste ju hata mig nu. Det var ju hennes bröllopsfest. Kristin. Nej, det är ingen fara. Alltså, hon har knappt sett att du rullade in dig i mattan med Stefan. Och hon var tvungen att åka sen till BB. Jessica. Igår. Kristin. Ja, men... Det är helt okej. Vi rullade ut Stefan igen och fick in henne i samma taxi. Det blev en pojke på 3 och 6. Jessica. Nej, vad kul. Ja. Här var första scenen i en 4 för 3 1996 med Lina Pärnet. De spelade Kristin som delade lägenhet med Tobias och Jessica. TV-serien som blev hennes stora genombrott. I onsdags 26 juli fyllde Lina Pärnet 50 år. Och som sagt, stort grattis i efterskott, Lina. Du har skrivit svensk tv-historia, en odödlig klassiker med en 4 för 3 på 90-talet. Och håller verkligen en fantastisk insats. Det här var svenska film- och tv-historien. Lina Pärnet, 50 år. Tack!